Här har jag svenskodlade vita bönor och av dessa gör jag ett jättefint smörgåspålägg. Ibland så känner jag att ett recept nästan blir genialiskt. När mödan är liten men resultatet är stort. Det känner jag för detta recept. Detta är en röra på svenska vita bönor smaksatt med vit choklad och citron. Jag fullkomligen älskar att göra smörgåsar av olika slag. Men bönröran kan också användas som dipp till frukt eller som topping till våfflor och gröt. Som vegan kan det ibland vara lite svårt att hitta mättande och prisvärda smörgåspålägg. Jag kom på att istället för att göra en salt bönröra så körde jag på sött. Bönorna kokar jag själv för bästa smak. Dessutom kan man spara en slant. Jag valde att låta havregrädden koka med skalbitar av citronen istället för att riva skalet. Det ger en mjuk smak av citron. Lent, krämigt och en mysig vårkänsla. Jag funderar på att eventuellt göra detta till en serie av recept med lättlagade smörgåspålägg. Låt mig få veta om du gillar den idén. Receptet finns som alltid hos madeleinesvego.se. Tack och hej!